Här så har jag en triangel utritad och jag ska räkna ut sträckan CE eller EC. Och den sträckan har jag markerat med ett X här. Och då är det bara att sätta igång och räkna. Den här sträckan X förhåller sig till 15,6. 15,6 på samma sätt som 4 förhåller sig till 6. Sådär. Så jag får att x är lika med 15,6 multiplicerat med 4,0 delat med 6,0. Och det här då, om man räknar det, så får man det till 10,4 cm. Så svar. Den här sträckan EC är 10,4 cm lång.